Nu har jag precis avslutat kanske det skönaste passet man kan göra, naturlig intervall, där man låter terrängen bestämma tempot. I vanliga fall så brukar man tänka att det är backarna man ger järnet och så låter man utförsplatten vara lite av återhämtning. Jag twistade det idag och tänkte att nej, jag vill bara mig springa på utför och på platten. Så när jag kom till backarna, då drog jag ner på tempot. Sätter vi hela passet så drar jag ner på tempot så att jag fortfarande flåsar lite i backarna. Men det blir ändå en typ av återhämtning. Så fort utför och på platten och lite lättare i backarna. Hur skönt är inte det? Ett varv tog 2,5 minuter. Jag körde 10 varv. Det blev 25 minuter. Pang bong så passet klart och har fått ett fantastiskt härligt pass. Med lite boost där att backarna är lätta. Utförsgå lätt och smidigt. Det är ett sånt där superhärligt pass att köra. Så ut och prova det. Ta hand om er så ses vi snart igen. We'll be right back.